När Kim Marcello ringde dig, vad kände du då? När Kim ringde mig och frågade om jag ville vara med på det här så var det ju bara självklart. Det var ju inga frågetecken alls. Det är ju det är rock på riktigt i Rock the Night. Det är inget fegspel, utan vi kör det hela vägen, ända in i kaklet. Och riktigt jävla bra. Pick Power F, ja, vilken kille. Alltså jag har inte riktigt lärt känna honom än. Han är lite udda, va? Men vi har ju tagit till honom, oss och honom sådär. För det är lite synd om honom egentligen. Det är ju det. Men han lär sig. Han kommer ta sig. Erik har giggat mig för. Han är en jävla cool kille. Det kommer bli bra. Now, rock the-